ska du skäras, Muffins? Det låter fortfarande märkligt av någon anledning. Och så besegrar våra hjältar Muffins i en spännande strid som vi inte kan visa er, för det skulle bli för dyrt för en sån här billig serie. Därefter blir monstrets enorma muffintopp en rolig hoppkudde för alla barnen. Bortsett från lilla Benny Månsson, som inte får vara med, för han har varit stygg. Slut!